Hej och välkomna till Greta G modelltävling 2015. Mitt namn är Ida Gratte och vi befinner oss på affärshuset Kvasten i Kalmar. Idag ska vi få veta lite mer om de 20 modellkandidater som vår jury har valt ut bland alla sökande till tävlingen. Greta G är Sveriges snällaste modelltävling och den görs för att det ska hända något kul för ungdomarna. Här får vi ungdomar både framför och bakom kameran chans att vara en del av modebranschen. Målet med Greta G modelltävling är att hitta Kalmarregionens egen nya internationella supermodell och att ge alla fashionistas här i regionen chansen att inspireras av mode och allt som hör till. Under tävlingen blir det modevisning på Victoriadagen på Öland, här på Kvasten under Kalmar stadsfest och vid finalen den 12 september. Vinnarna, en tjej och en kille, får gå på catwalken under Stockholms Fashion Week 2016. De ungdomar som tävlar ska ha viljan och förutsättningarna att jobba som modell. Och vi stöttar Mikas modellagentur och Svenska moderådet i deras arbete för sunda modeideal. Så de 20 utvalda modellkandidaterna hoppas vi och juryn blir goda förebilder för andra ungdomar som nu har fått chansen att prova på modellyrket i Greta G modelltävling. Nu ska vi få träffa Greta G topp 20 år 2015. Och vi börjar med Anes B. Hej Anes. Hallå. Nu får du berätta lite för oss om dig. Jag kan vara igen. Jag heter Anes, jag är 22 år gammal. Jag bor i, eller jag ska fylla 22. Jag bor i Färjestaden på Öland. Och för när nuvarande så pluggar jag till sjuksköterska och arbetar med ensamkommande flyktingar. Och en av mina stora drömmar är att jobba framför kameran, så jag hoppas att det går i uppfyllelse. Så det var därför du sökte hit? Ja, exakt. Jag ser det som en väldigt stor möjlighet och ja, det är i staden precis bredvid, så varför inte? Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Nästa deltagare är Axel A. Hej Axel, nu kommer du också få berätta lite. Ja. Hej allihopa. Jag heter Axel Agren. Jag bor också på Paradisön Öland. Studerar estetisk media. År 3 blir det nu på Östersjögymnasiet. Så jag har alltid varit intresserad av det här med vinklar och estetik. Så det, jag ser det här som en väldigt stor möjlighet att kunna få komma in i den branschen som, alltså själva mediebranschen i sig. Och det är det jag vill jobba med. Och vad tycker du är det roligaste inom modebranschen? Det är nog att det finns inget rätt och fel typ. Allt, om du kollar på en runway så finns det ju liksom kläder som man aldrig skulle ha på sig. Men de är så väldigt intressanta så man kollar ändå på dem. Och det är det jag tycker är väldigt coolt. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Nästa deltagare är Ester H. Och nu ska du få berätta lite om dig själv. Hej, jag heter Ester och jag är 14 år. Jag kommer härifrån Kalmar och jag bor i Lindsdal. Och jag drömmer om att kunna kombinera veterinärstudier med att ta lite fotojobb då och då. Har du alltid varit intresserad av mode? Ja, alltså jag har aldrig riktigt tänkt på att bli modell, men jag har alltid tyckt det var kul och jag håller på med kläder och smink och sånt. Okej, tack så mycket och lycka till tävlingen. Nästa deltagare är Hampus R. Hej Hampus. Hej, hej. Mitt namn är Hampus Ragnarsson. Jag är 23 år gammal och bor i Oskarshamn. Jobbar i en elektronikbutik som försäljare. På fritiden så umgås jag mest med vänner och lite sådär. Har du någon speciell modellidol? Nej. Okej, tack så mycket och lycka till. Sen har vi Jennifer A. Hej
Hej Jennifer, berätta lite. Hej, jag heter Jennifer och jag är 19 år gammal. Jag är född och uppväxt på Öland men bor för tillfället i Kalmar. Och jag har precis gått ut gymnasiet, så därför så tänkte jag att det vore dags för mig nu att ta steget in i modebranschen. Eftersom det även är där som jag vill vara och jobba i framtiden. Har du alltid varit intresserad av mode? Jag har varit intresserad av mode sedan jag var väldigt liten. Och jag vet inte riktigt varför, men det är någonting som alltid har läggats mig varmt om hjärtat bara. Tack. Tack så mycket och lycka till med. Så har vi Jonna i. Hej Jonna. Nu får du berätta lite om dig själv. Hej, jag heter Jonna. Jag är 16 år gammal. Har precis gått ut nian i Alsterbro. Till hösten ska jag gå på Jenny. Ska gå vår omsorg. Jag tycker om att dansa, musik och umgås med folk. Hoppas få lära känna många nya människor. Ja. Så dina intressen är dans och musik? Och är det något annat som du håller på med på fritiden? Nej, det var väl typ det. Men alltså, jag provar typ var som helst. Lycka till i tävlingen. Nästa deltagare är Michelle B. Hej Michelle. Hej. Jag heter Michelle Brimfors. Bor på Öland, Färjestaden och jobbar som barista på Ölands choklad. Jag går också nu andra året på Stagnillöskolan, ekonomilinjen. Och jag gillar att gymma och vara med vänner och ha kul på fritiden. Så ja. Och du skulle vilja jobba med mode i framtiden? Ja, det har ju alltid varit en dröm, men det är bara från till nu. Jag bara tänkte att det kanske skulle vara kul att testa. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Sen har vi Filip B. Hej Filip. Hejsan, jag heter Filip Ågren. Jag kommer från Växjö. Jag jobbar som mekaniker. Ja, mina intressen är väl motorfordon och sen så har jag kommit in lite på denna modvägen här och tycker det verkar vara rätt spännande. Rätt stor skillnad från det jag håller på med annars, så måste testa på lite här. Hur fick du reda på att det fanns en tävling och varför sökte du hit? Det var en bekant till mig som frågade om jag kunde tänka mig att söka hit för att se om det var någonting som var intressant för mig. Tack så mycket och lycka till dig också. Så har vi René R. Hejsa René, berätta lite om dig själv. Ja, hej, jag heter René, jag är 19 år, jobbar på Parell i Kalmar och i Stockholm på Improven. Jobbar med mode eller skönhet i alla fall, smink. Ja, så intresserad av branschen och ser fram emot tävlingen. Så har du några fördelar inom modebranschen? Ja, men det är väl via jobbet då. Mina Parell och Improvem då. Och Improvem jobbar med hälsa och skönhet och kläder och så. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Sen har vi Sara B. Hej Sara. Hej, mitt namn är Sara Boskovic och jag kommer ifrån Tranås. Jag är 20 år gammal och läser just nu till civilekonom på Högskolan i Jönköping. Och jag hoppas så småningom på att lyckas ta min examen så att jag kan få ett jobb som jag trivs med och tycker är roligt. Sen hoppas jag även i framtiden på att få jobba inom modellyrket, för det tycker jag är väldigt spännande och kul. Har du något annat intresse än mode? Nej, all min tid går till skola, jobb och vänner och familj. Tack så mycket och lycka till. Sen har vi Tilda E. Hej Tilda, och berätta lite om dig själv. Hej, hej. Jag heter Tilda Eriksson och jag är 15 år just nu, men jag ska fylla 16 i sommar. Som sagt, jag har precis gått ur nian och ska börja ettan här på Stagg.
Jag är väldigt fascinerad i mode och har alltid varit det. Jag är även inne på lite design och något i den vägen, så att det var därför jag sökte till den här modelltävlingen. Jag är väldigt glad att jag gjorde det också. Vilken inriktning inom mode skulle du helst vilja jobba med? Jag har varit inne på det här med lite, alltså om man kallar det high fashion. Lite mer åt den stilen, men jag skulle även kunna anpassa mig om det vore så att man får andra plåtningar. Tack så jättemycket. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Sen har vi AKE. Hej, berätta lite om dig själv. Hejsan, jag heter Ako Eliassi. Jag är 18 år gammal och studerar teknikprogrammet på Lars Kalkskolan. På fritiden så tränar jag helst och kollar film eller liksom, ja, sådär typ. Modebranschen ny för dig då, eller har du alltid varit intresserad av mode? Ja, jo, det har jag faktiskt. Jag följer liksom ett par modeller på Instagram och sådär. Liksom, kul att följa. Tack så mycket och lycka till dig också i tävlingen. Sen har vi Carolina M. Hej Carolina. Hejsan, mitt namn är Carolina och jag är 18 år gammal. Jag har precis avslutat andra året på SIS. Och just nu driver jag sommar-UF och kollar på med fransförlängning. Ja. Varför sökte du hit till Greta G modelltävling? Att bli modell har länge varit en sån här dröm som jag har lagt undan. Men det här året har jag testat mig ganska mycket och vågat göra fler saker. Och det här är något nytt för mig. Och jag hoppas det går bra. Hoppas jag också. Lycka till i tävlingen. Tack så mycket. Sen har vi Matilda S. Hej Matilda. Hejsan, jag heter då Matilda Skog och fyller 18 nästa vecka. Jag bor just nu i Växjö, men jag är originellt från Köpenhamn och studerar andra år... Nej, nu blir det tredje då. Året på Katedralskolan, humanistiska med språkinriktning. På fritiden så håller jag på lite så här med modelljobb i lokalt i Växjö och lite runt om. Och sen så reser jag väldigt mycket och jag sjunger mycket. Ja. Vad har du för framtidsplaner? Det är att resa. Fortsätta med det, att bara vara runt i världen. Och jag vet att modellyrket är ett av de sätten att ta sig runt väldigt lätt. Så det hoppas jag på. Lycka till i tävlingen du också. Tack så mycket. Sen har vi Tove Å. Hej Tove, nu får du också berätta lite om dig själv. Hej, jag heter Tove Åberg. Jag är 18 år. Jag är född i Stockholm men har bott här i Småland. Sen jag var 5-6 år gammal. Jag är väldigt mode- och konstintresserad och kreativt lagd. Och jag gillar att jobba på det sättet. Och jag har velat bli modell sen jag var väldigt liten. Så det här känns jättekul och hoppas att det kommer gå bra. Det hoppas vi också. Vad tycker du är det viktigast i livet just nu? Just nu att typ... ha roligt, umgås med vänner, familj, att dela bra saker, kärlek, sånt. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Sen har vi Emily U. Ja, hon är här. Hej Emily. Ja. Hej, jag heter Emily. Jag är 17 år gammal. Jag bor i Nybro, pendlar till Kalmar för skola. Jag ska börja mitt tredje år på gymnasiet och jag går styling. Så jag är väldigt inriktad i mode och sånt. Varför sökte du hit? Ja, jag sökte hit för 3 år sedan. Och då var jag ungefär 10 cm kortare och jag hade rosa hår. Så det är inte konstigt att det inte kom. Men jag tänkte att nu att jag har mognat lite och ja... jag har ett större intresse för det, så känner jag att det var väl ett försök. Lycka till i tävlingen. Tack, tack. Och så har vi Moa F. Hej Moa, berätta lite om dig själv. Hejsan, jag heter Moa. Jag är 17 år gammal och bor här i Kalmar.
Jag har precis gått ut första året på gymnasiet på Stagnelliskolan och jag gick samhälle. Du visste inte förrän idag att du kom med i tävlingen, eller gick vidare i tävlingen. Hur känns det att vara en av de 20? Det är jättekul. Jag tycker att stå framför kameran, eller framför kameran är jättekul. Så det var, ja. Tack så mycket och lycka till i tävlingen. Då har de i topp 20 som har varit här idag presenterat sig. Och vi har även några som jobbar idag som inte kunde komma hit. Det är... Nu kanske du ser det här och tänker att du eller en kompis gärna hade velat vara med i tävlingen. Det är inte för sent än. Mikas modellagentur kommer att scouta och hålla en casting under Victoriadagen på Öland tisdagen den 14/7. Du kan bli ett av wildcarden som kommer att kastas direkt in i tävlingen vid Kalmar stadsfest i augusti. Följ oss på Facebook Greta G Model Contest så kommer du att få veta hur detta går till. Vi ses nästa gång på Victoriadagen. Tack från alla oss i Greta G-teamet.